Då var det dags för lite gäddfiske. Det är slutet på maj och jag befinner mig vid en liten å i Skåne. Jag fiskade mycket här för några år sedan, men jag har inte varit här på väldigt länge. Och då fick vi mycket smågäddor, ibland någon lite större. Så jag hoppas kunna dra lite gädda här nu. Ån är ganska svårfiskad. Det är vissa ställen det blir lite små, mindre dammar. Men annars är det väldigt snävt, mycket växtlighet. Så det kräver lite. Och sen fisken här också, den är väldigt skygg. De står ofta nära kanten. Så klampar man fram för mycket och visar för mycket skugga med spöet så sticker de. Så det får bli lite smygfiske sådär. Men vi kör på. Det känns bra, det är växlande molnighet, rätt bra vind. Så det blir några timmars fiske här nu. Får vi se om vi kan lura en gädda. Häng på! Har lite nya beten jag tänkte testa nu. Här har vi en 3D River Roach Paddle Tail. 18 cm, 70 gram. River Roach, det passar ju bra. Vi är ju i en å nu. We are in the river. Då har vi en shallowskruv. Det är den som behövs här. Det kan väl gå bra detta. Solen lyser fint, skitmört. Ja, den här tror vi på. Kör vi. Smyger vi fram här. Kör dagens första kast. Jäklar vad fint betet rör sig. Jag vet inte om ni ser, men vaggar så, tailen slår lite hårdare. Jag kan nästan twitcha den så viker den upp sidan så. Riktigt kul. Så ja, satt han. Och där släppte han. River roachen. Fan vad gott. Det var rätt liten gädda, men det är ändå bra tryck i den. Den går riktigt fint. Sen knycker man. Så ser ni. Den bara... Alltså... Det är nästan som en jerk. Många andra mjukbeten, när man liksom knycker hem dem så går de bara rakt fram i vattnet. Men denna verkligen flashar upp sidan i... Så man skulle liksom kunna jerka den nästan. Tror jag inte det hade varit helt fel. Där! Oh, han var fan på! Så sjukt! Så är det. Man borde kanske jerka den, så gjorde det, så small det. Nu jävlar. Nej. Prova lite hit. Tänk på det när ni fiskar såna här mindre åar att fisken står ofta så precis inte i kanten och kan gärna stå vid fötterna. Så ta inte ut betet för fort. Jag har fått skitmycket gädda precis när man ska ta upp det. Här kommer betet här. Så håller jag kvar lite så och knycker lite. Twitchar lite. Sen går betet här. Boom! Det kan bara smälla till här ibland. Då jävlar pumpar pulsen kan jag säga. Riktigt fin känsla detta. Nu snackar vi. Kom igen. Mahe. Let's move. Så har vi kommit till också där det dämmer upp lite. Liten större pöl. Vi ser. Men det här kan stå något. Så ja, jag satt en gädda på. Kom pajki pajki. Jag bara flyttar mig lite grann. Stod lite så och jerkade med den. Så stark den är på, vad så liten. Det är en fin gädda. Fan också, vad synd ni gick loss. Skitsamma, nu tar vi fler.
Här någonting. Kom igen nu då. Vilket jävla hugg. Så jävla stark, jag får vara så små. River pike. Bye bye. Det bådar gott detta. Fan, vad bra tryck i den för att vara en mindre gädda. De blir starkare när de lever, så är lite strömmande vatten. Fan vad roligt. Savage Gear River Roach levererar. Här ser det fint ut. Försök inte gå för nära. Så, då tänkte jag gå tillbaka. Fiska samma sträcka igen, fast jag på andra hållet. Byta till en liten baby buster, skitmört. Alla känner säkert till Buster Jerk, och detta är den mindre varianten. Även om River Roachen levererar bra som fan och fiskar bra, tänker jag. Vi provar ett litet mindre bete nu, lite mer rassel. Så får vi se. Det känns dumt att fiska samma sträcka igen, exakt samma bete. Så vi kör en liten jerk. Och de här babybuster är så jävla lätta att jerka. Du kan bara knycka lite med toppen, eller vävjerka den. Alltså du behöver inte stå så mycket med spöet. De gör ändå jävligt fint. Lite mindre, alltså snävare sida till sida än Buster och Big Bandit. De gör mer så. Den här mer. Så ja, det är ett väldigt bra bete. Det är extremt lätt att fiska med haspelspö också. Och fast det väger lite så är det ändå lätt att kasta med. Oh, jävlar! Såg ni? Den fina gädda. Fy fan, jag såg det. Samma sträcka. Den fina gädda. Kom här, kompis. Titta. Baby Buster. Fy fan vad gött. Det var som jag sa, jag vände. Tänkte jag. Fiska samma sträcka med samma bete är dumt. En liten baby buster. Sjukt fin gädda. Fan vad gott. Nej, så kan det gå. Fin gädda i alla fall. Vill också säga det. Det är jävligt viktigt att ha med sig en håv. Jag ser många som står och fiskar från land. Ni ser liksom, man står ofta väldigt högt upp. Alltså det är helt omöjligt att landa fisken utan en håv. Om man inte lyfter den i linan. Men lyfta en större fisk i linan, det är inget jag rekommenderar. Det är inte bra för fisken, men det är inte bra för utrustningen heller. Så även om det är jobbigt att asa på, så är det bra som fan att ha med sig en rejäl håv. Nu tappar jag fisken ändå, för jag klantar mig lite. Men det gör inte så mycket. Det viktiga är att den blir releasad. Och verkar klara sig bra. Yes! Fått lite kompisar också. Mamma Mu. Jag hoppas det är mamma Mu, inte pappa Mu. Fan vad de är stora korna alltså. De är lite räliga. Tur de är långt borta. Här kanske. Nej. Åh fy fan. Jävlar. Så fan ut som Bambi. Jäklar. Fan vad rädd det. Så, då är vi framme här. Jag börjar idag. Och här kommer jag dra dagens sista kast. Sen håller vi tummarna, boys and girls. Här hade vi något som small på river roachen. Se om den inte
sugna på en baby buster. Jävlar, det var han. Fan, han missade betet ju. Fan, blinda gäddor här eller? Så då, mina damer och herrar, då var jag klar för idag. Det blev bara en 2-3 timmars fiske. Fick lite spöböj, testade nytt bete. Kändes riktigt bra. Kul var det. Det väcker mycket barndomsminnen att fiska här i såna här små åar och vatten. När man var yngre och bara cykla ner och fiska lite. Och inte hade båt och bil och körde till Blekinge och sånt. Det var det bara sånt här. Och det är kul. Jag kommer nog försöka spela in fler vloggar när jag är här och fiskar. Tycker ni det här var kul så likea jättegärna. För att ju fler likes det blir och fler kommentarer och positiv feedback så förstår jag att ni tyckte det var kul. Och då kommer jag göra det här igen. Så vill ni se mer sånt här mindre vattendrag, åfiske, ja, likea, kommentera. Och det är jättekul att ni tittar. Tack så mycket. Och det är jättemånga som mailar, skriver meddelande, kommenterar och frågor och så. Och det är också skitkul att svara på alla frågor. Däremot så kommer det väldigt mycket frågor om vilken utrustning, alltså vad är det för drag, spö, rulle, tafs, krok. Så från och med nu tänker jag försöka lista all utrustning i beskrivningen under videon. Sen är det klart man kanske glömmer någonting, men det mesta i alla fall. Så kan ni bara scrolla ner och titta lite där. För det blir att man svarar annars på samma fråga till väldigt många som frågar om utrustningen. Så det kommer ni hitta där. Ni kommer även hitta rabattkoder i beskrivningen till mina samarbetspartners. Så kika in det, kan ni handla lite på till bättre pris. Om ni inte prenumererar så gör det. Så ses vi nästa gång. Skitfiske, tack för att ni tittade en gång. Ha det gott.